1241 Vinkeln Y är en funktion av vinkeln X. Så ni ser att Vi har två X där och Y så det förstår vi att det är likbent triangel. Ställ upp en formel som visar hur Y beror av X. Så skriver vi å där. Eh, vinkelsumman, så har vi Y plus X plus X Jag är lika med 180. Grader. Vi förenklar. 2x är lika med 180 grader. Jag vill ha bara y-serien. Y är funktion av vinkeln x. Så är minus 2x där. Jag vill inte ha 2x där, så minus 2x där. Så har jag y är lika med 180 grader. Minus 2 x. Definitionsmängd, ange funktionens definitionsmängd och värdemängd. Det betyder att alla x som är tillåtna. Eh, alla x som är tillåtna. Det kan inte vara noll, då blir det platt. Och Det kan inte vara 190, då har vi inget i. Så den kommer inte mötas i, i om man tänker så här. Det kan inte vara 90 grader den här, därför att då blir det öppet. Det går inte att mätas där. Eh, så har vi mellan 0 och 90. Det går inte. Det måste vara eh, större än 0 men mindre än 90 grader. Och Värdemängd då? Den i. Som sagt, E kan inte vara 180, det går inte. Då blir det rakt rak istället. Det går inte 0 heller, då blir det 90 de andra. Så det måste vara mellan, som jag sa. 0 Noll också. Och